Hej! Hej. Köpte du tvättmaskinen? Men jag sa till dig att du skulle köpa tvättmaskinen, men du lyssnade aldrig på mig! Får jag sitta här, unge vän? Ja, det får du väl. Tack, ja. Jag ska begrava min lilla Klaus-Göran. Men han är inte den första du ser. Här har du Pelle. Din jävla katt. Men han åt all min jävla mjölk. Så jag slog han i huvudet med en brödkavel. Och så får du lilla Klaus här. Du kan få se han om du vill. Ja, det här är min hållplats. Vad trevligt att prata med dig. Och då raggade jag ju upp någon brud på det där jävla köket och drack någon jävla skumpa från 83, man. Ja, jag var inte där, men jag lät ju på fejan. Ja, hon var värsta bombnedslaget. Ja, hans morsa var ju tjackhora. Ja, hon rötte dyngmycket braj där på 70-talet. Ja, vi gjorde det också om du minns, på 90-talet där. My mama always said that life was a box full of chocolate. Alltså helvete! Fan vad det ska vara fullt av retards överallt! Inga normala personer som åker buss längre!